Blomman, vi är i Hockeyallsvensk final efter en maratonmatch och förlängningsavgörande. Sätt ord på den här segern. Nej, men jätteskönt såklart. Som du sa, det är Hockeyallsvenska final. Så det är jätteskönt och en grymt skönt vinst. Det betyder extra mycket här när det är fem perioder och det är en tight match. Och så det var extra kul att kunna vinna då. Ja, för 95 minuter ungefär tog det. Sen styrde du in segermålet. Känslan när du såg pucken, kan du berätta det? Nej, men alltså jätteskön känsla såklart. Precis som jag sa, det står 0-0 och det är ingen match. Och sen när det blir så OT så blir det extra kul att göra mål såklart. Om du ser över hela matchen, vad är det som gör att vi slutar när vi vinner? Förstår att det är små marginaler såklart, men vad gör vi rätt där ute? Nej, men jag tycker det är tryggt försvarsspel. Tycker vi vågar lira. Och sen ja, var det ju, båda lagen hade bra boxspel idag, så det krävdes mycket för att göra mål. Men vi lyckades hitta en styrning där, så det var skönt. Och en match som går som sagt 95 minuter ungefär. Hur är det att ta sig igenom en sån prövning, fysiskt och mentalt förstår jag? Nej, men man får hitta, alla har väl lite olika sätt på att... vad man fyller på med, om det är mat, om det är vätska eller hur det är. Men såklart det är jätteskönt att kunna vinna här och vi tar med oss att vi är starkare över tiden till finalserien. Ja, för vi kom hit med en 3-2 ledning i matcher, nu har det avgjort 4-2 matcher. Märktes det på något sätt att det var ett desperat Mora på andra sidan? Ja, självklart. Sen Mora är ett grymt bra hockeylag, så det har varit bra matcher här genom hela matchserien. Så vi visste att det skulle krävas mycket för att slå Mora, men vi lyckades göra det, så det är jätteskönt. Nu väntar final mot Brynäs med start på onsdag. Så att det är inte svårt att ladda om för det och det som väntar? Nej, absolut inte. Brynäs är ett grymt bra hockeylag, så vi ser fram emot den utmaningen sjukt mycket. Och avslutningsvis, om du får ranka ett mål över det du har gjort i din hockeykarriär så här långt? Nej, jag har inte lirat så länge, så det är väl etta på listan än så länge. Viktor, final väntar efter en riktig rysare och en riktig långkörare. Hur mår man efter sina seger? Man mår ganska bra tycker jag. Ja, det är klart det var otroligt skönt att stänga serien här uppe idag. Jag tycker verkligen vi krigar oss till den här segern. Hur upplevde du hela de 95 minuter som det blev till sist? Nej, men det är tajt där ute. Vi möter ett otroligt bra lag. Så att, men sen tycker jag att ju längre förlängningsspelet blir så liksom tuggar vi på och får momentum mer och mer. Och, jag känner verkligen att det talar mer för oss ju längre det går. Och, fantastiskt skönt att se den här gå in. Och en match där du såklart sätts på en hel del prov. Håller nollan, hur ser du på din egen insats och tillsammans med försvaret? Vad ni gör där bak? Nej, men det är slutspel. Det handlar om att vinna matcher. Det är klart att jag ville steppa upp efter förra matchen. Och det tycker jag vi gör allihopa. Framförallt så spelar vi ett otroligt bra boxplay idag som stänger ner dem totalt. Vi var inte nöjda med det efter matchen hemma på Hovet där sist. Så att få fantastiskt bra hjälp och vi knyter ihop säcken. Om du ser över den här matchserien, vinner 4-2 i matcher, vad är det som avgör i slutändan? Bra fråga faktiskt. Ska vara helt ärlig så kommer inte jag ens ihåg alla matcher. Men vad kan jag svara på det då? Utan att få säga mig. Men jag tycker vi maler på. Jag tycker vi är tunga att möta. Har vi spelat perfekt hockey? Nej. Men det handlar om att vinna matcher. Vi vinner 4 här. Mora vinner 2 och som sagt vi tar 3 segrar här uppe vilket är otroligt starkt och någonting vi tar med oss att vi kan vinna matcher bortaplan också. Som du är inne på den här semifinalserien, 3 borta matcher, vinner alla 3, ser vi på hela slutspelet så har vi spelat 4 förlängningsmatcher och vunnit samtliga. Vad tyder det på tycker du? En otrolig karaktär i gruppen. Jag tycker verkligen att vi går för det när vi kommer dit. Vi vågar spela ut. Och jag tycker det är det som har talat för att vi har tagit alla de segrarna. Vi backar inte hem och blir passiv utan vi går. Och
det är det vi är bra på. Och nu väntar som sagt finalserien mot Brynäs, startar kommande onsdag. Känslan inför det? Oerhörd. Dels en känsla, jag tror inte det. Oerhört bra. Det ska bli fantastiskt kul. Såklart. Hade någon sagt det här till oss i höstas så tror jag vi har många som har tvekat. Varit tveksamma till att vi faktiskt står här idag. Vi har gjort en jäkla resa. Och nu när vi har chansen här framför oss så ska vi verkligen göra vårt bästa för att försöka knipa den här SHL-platsen.